Hejsan, Per heter jag och jag ska prata om tillgängliga kartor på webben. För dig som inte ser så är jag en medelålders man med glasögon och en brun munkjacka som det står T12T på. Jag gillar kartor och det har bland annat att göra med att jag menar att kartor gör världen mer tillgänglig. Det är lättare för mig att förstå världen och att ta mig runt i världen tack vare kartor. Och jag menar att kartor faktiskt kan användas för att förhindra funktionshinder. Med lite planering så kan många undvika hinder genom att till exempel välja en rutt som fungerar med rullstol eller vad det nu kan vara som jag behöver ta reda på i förväg. Har ni sett att Googles kartfunktion har en sån möjlighet att välja just en rutt som fungerar med rullstol? Men själva kartorna kan i sig vara otillgängliga. Hur gör vi dem tillgängliga? Det tänkte jag titta på i den här lilla presentationen. Kartorna är ofta visuella och detaljrika och behoven, alltså varför vi använder kartan kan variera ganska mycket för en och samma karta. En del vill ha den för att hitta, andra vill analysera världen och ytterligare andra vill, ja vad vet jag, titta på den för att det är vackert. Så det är inte så lätt att sammanfatta det här med en alt-text. Och faktum är att kartor är också undantagna i lagstiftning. Både DOS-lagen och den kommande tillgänglighetsdirektivet undantar kartor. Vilket gör att det här riskerar att bli en lite vit fläck på kartan om man får vara lite ordvill. Jag tycker dock att vi inte ska använda det här undantaget för mycket utan även om vi inte kan beskriva en höjdkurva med text till exempel så är det ju inget som hindrar att vi gör det lätt för den som navigerar med tangentbord. Alltså den som har en motorisk nedsättning och behöver tabba sig fram ska ju såklart kunna nå zoom-knappen. Och som ni alla vet, tillgänglighet är ju så mycket mer än alt-texter, även om den som är ny på området kanske mest tänker på alt-texter. Jag tror att vi kan tänka på kartan i alla dess olika lager, allt från färgval, linjer, texter, informationsplattor, sökfunktioner, reglage, rubriker och så vidare. På alla de nivåerna behöver vi jobba med tillgänglighet. Och jag har gjort en liten snabb lista med tips på hur ska vi göra kartorna tillgängliga. Jag går igenom den lite fort och börjar med att skriva tydligt vad kartan visar. Presentera varför är kartan där. Till exempel med en vanlig H-rubrik om det är webben vi pratar om. En innehållsdeklaration blir det för den som inte ser kartan. Som kan välja att hoppa förbi den eller att försöka ta till sig den så gott det går. Den som har en kognitiv nedsättning kan ha mycket hjälp av en rubrik som bara säger varför är bilden här. Det underlättar tolkningen. Men även om inte alla ser så är ju kartorna visuella och vi ska såklart jobba med visuell tillgänglighet. Precis som med allt annat visuellt material. Kontraster är jätteviktiga. Prova till exempel att skriva ut kartan i gråskala. Vad händer då? Går det att se skillnad på hav och land till exempel? Det är inte alltid det går. Det kan till exempel genom att rita in konturer med god kontrast. Eller så kanske vi behöver jobba med mönster. Både linjer och ytor kan ha mönster. Det var bara några exempel. Jag kommer ge en länk i slutet som ni kan läsa mer på om ni vill. Men hur gör vi reglagen tillgängliga då? Se till att det går att tabba till zoom-tangenterna som jag redan sa. Se till att det syns vilken knapp som har fokus för tillfället. Jag har varit med om kartor som tar upp hela skärmen på en mobil. Och eftersom kartor ofta går att panorera genom att swipa så när jag drar fingret över skärmen, ja då flyttas min position i kartan. Men jag har inte längre möjlighet att scrolla på sidan. Vilket gör att jag kan inte komma ner till det som ligger nedanför kartan. I praktiken så låser jag in användaren i kartan. Det finns en del fallgropar vi behöver undvika. Gör kartan begriplig. Vad innebär det då? Ja, till exempel visa lagom mycket information. Det kan bli väldigt plottrigt. Det kan bli svårt att förstå en karta som innehåller för mycket.
Men ibland behövs det mycket information och då kanske det kan vara så att användaren själv får välja hur mycket detaljer som ska visas. Ja, det beror ju på situationen såklart. Visa var användaren är. Det är ju en väldigt effektiv modell för att hjälpa till att orientera sig och att tolka kartan. Så det här menar jag, när vi har möjlighet att använda användarens position så kan det ge väldigt stor nytta för den kognitiva tillgängligheten. Och då kan vi till exempel filtrera innehållet utifrån vad som ligger nära så att vi kan få bort från den här jättelånga listan med intressanta butiker eller vad det kan vara, så tar vi bara de som ligger närmast och visar det. Och så ska vi såklart erbjuda alternativ till det grafiska om det går. Några exempel. Här har vi en karta som visar nederbörd i Sverige. Det presentera som tabell, och för en del människor är det här ett mycket mer tillgängligt sätt. Det går lätt att navigera en välkodad tabell med skärmläsare till exempel. Men andra kan ha mer nytta av en sökfunktion. Många gånger så baseras kartan på en massa tabelldata och saker som är strukturerad information som går alldeles utmärkt att söka i. Och då kan vi kanske göra så att vi plockar fram rätt information från den där tabellen och visa det på skärmen samtidigt som kartan får zoomas in lite lagom till det området som vi har sökt efter. Det här är en bra modell som jag har testat åt en del myndigheter. Ibland passar det bättre att ha en lista med alla kontor eller liknande. Det här är en modell som bland annat Statens servicecenters tillgängliga karta använder, och den har ju de tagit fram tillsammans med ett antal andra myndigheter. Det kan ju också vara ett tips att jobba tillsammans med andra. Sen kommer en hel del teknisk innovation som kan vara nyttig för att göra geografisk information tillgänglig för den som har en funktionsnedsättning. GPSer med talsyntes är inte något helt nytt direkt, men i webbsammanhang är det inte så vanligt. Men det går ju faktiskt att låta användarens position utgöra underlag för vägledning som inte är då en tredimensionell eller tvådimensionell grafisk presentation, utan som ger små signaler efter vartannat för att visa var är jag och vad är nästa steg. Haptik, det handlar om att använda känseln, och det kan till exempel 3D-skrivare och vissa andra ganska avancerade tekniska lösningar kan användas för att ge möjlighet att utforska den tredimensionella världen med fingrarna. Gyro och kompass kan hjälpa till att känna av vilken riktning rör jag mig i, vad är det som finns framför mig. Så kan jag presentera det kanske med talsyntes. Ljudeffekter kan beskriva markunderlag, kan vara väldigt värdefullt för den som inte ser eller den som behöver rulla fram. XR, det är en förkortning som vi kommer höra mer framöver, inte minst i tillgänglighetssammanhang, därför att V3C jobbar med standarder för tillgänglig XR, och XR är då en lite kryptisk förkortning för VR och AR, alltså virtual reality och augmented reality och liknande lösningar. Och jag tänker mig att det här nya metaverse som Facebook har börjat prata om, det kommer ge anledningar för många att utforska de här uppslukande teknikerna, immersive reality. Och där kan det säkert ge både nya utmaningar och nya möjligheter för tillgänglig geografisk information. Och sist men inte minst så tycker jag att det är viktigt att använda kartor för att informera om tillgänglighet. Det finns till exempel en sajt som heter wheelmap.org. Där framgår tillgänglighet för personer med rullstol i publika miljöer och lokaler. Där kan vi själva lägga in information, det tycker jag vi ska göra. I västra Sverige har en databas som heter tillgänglighetsdatabasen, td.se eller t-d.se med jättebra information om många publika lokalers tillgänglighet. Lägg in er information där. Och då är det till exempel sånt som ledstråk, hissars placering, handikappparkering, hörslinga, toaletters placering och liknande som kan underlätta och göra världen mer tillgänglig. Och därmed tackar jag så mycket för uppmärksamheten, och som sagt, det går att läsa mer på alla de områden som jag har berört på metamatrix.se/kartor. Jag ser fram emot era synpunkter och kommentarer. Hej hej!